10,6 år efter 12 år är igång. Och det är 84 på bravplatsen. Oskar Pippen med som går i kett på Rantinen igen. Och så är det Jens Arthur som var på den tredje. Så kommer Armark, Salden, Christian Olsen. Blir lite bytte. Men i peten Sebastian Tiven, Sivi Jarlandes folk. Och så är det en fight där mellan Råbe och Armark Halden. Vi ser om klarar att hålla in här. Men i peten Sebastian Tiven har nog en liten luke ner till Sivi igen. Sivi begynner sig sliten av att hjälpa bort kakke till morasidäcken som bussar då. Men blir säkert Sebastian Tiven på den tiden igen. Och